Sedan 1971 har en svensk klassiker inspirerat och satt hundratusentals vuxna svenskar i rörelse. Trots våra ansträngningar visar siffror på att stillasittandet hos såväl vuxna som barn ökar drastiskt med ohälsa som följd. Alla behöver vi rörelse och motion för att må bra. Vi behöver också äta hälsosam mat för att känna oss pigga och fulla av energi. Många av oss rör på oss för lite och äter för lite frukt och grönsaker. Det vill vi på En svensk klassiker ändra på. Regelbunden träning ger fysisk och psykisk hälsa, ökat självförtroende och inte minst nya vänner. Så nu antar vi tillsammans med Special Olympics Sweden nästa stora utmaning för ett friskare samhälle. Special Olympics-klassiken. Special Olympics-klassiken hjälper dig, ung som gammal, med utvecklingsstörning, att röra på dig regelbundet. Finna rörelseglädje och hitta enkla vägar till vardagsmotion. Du behöver inte packa ner skidorna och komma till Vasaloppet, utan du och dina vänner gör Vasaloppets 9 mil där du bor. Det gäller även tävlingsmomenten löpning, simning och cykling. Tillsammans ska ni också göra kostuppgifter. Ni kan sedan jämföra er med andra särskolor, idrottsföreningar och gruppboenden runt om i landet på vår hemsida. Special Olympics-klassiken ger dig, oavsett förmåga, inspiration till att röra på dig ännu mer och äta lite hälsosammare. Så häng med nu på en spännande och rolig utmaning. Lycka till! Mer information om tävlingen hittar du på www.specialolympicsklassiken.se.